Ja, välkomna åter till efter denna kaffepaus. Jag hoppas att en fortsatt givande seminarium. Jag hoppas att tiden före kaffet här, den reste säkert många frågor och att det blir många inlägg och frågeställningar i den kommande diskussionen. Men innan vi är där, välkommen Johan Victorin, känd försvarsdebattör, Kungliga krigsvetenskapsakademin och framtiden och behov av justeringar i det nya försvarsbeslutet. Vad har du att säga om detta? Välkommen. Tack så mycket. En hel del hoppas jag. Jag var så här förra gången, det kom jag på precis innan jag pratade om arbetet. Jag vill på det här, att det är här det är nu, i den här ledningscykeln. Jag har hållit på med uppföljning. Planering. Det är där vi befinner oss i processen. Alltså är vi inne i ett väldigt viktigt skede just nu. Och det är fullständigt klart. Och då gör jag precis som jag gjort med både flygvapnet och armén. Jag hämtar lite inspiration här från perspektivplanen. Där man beskriver då vad är den marina miljön. Det kan vara basic för en del, men för andra så kan det stämma till eftertanke. Det är alltså en kommunikationsväg här för handel och resor. Haven förenar brukar man ju säga framförallt. Det har stora påverkan på energiförsörjningen, transportvägar. Både för goda avsikter då, men också för lite mer problematiska avsikter. Man kan också utöva styrkeprojektion mot land. Kanske mer för stormakterna då, men det är ändå en miljöbeskrivning man måste ta hänsyn till då. Västerhavet och Östersjön är då mångfacetterad unik. Vi har ju en ordentlig så kallad choke point i Öresund. Och är en av världens mest trafikerade förträngningar. Jag kommer återkomma till det på slutet. Och sen har vi en kusttopografi här. Som bland annat gynnar undervattenskrigföring. Så står det i perpen. Och det är här vi befinner oss. Och ni ser att här har en liten geopolitisk touch på det hela. Det är här vi ligger. Vi är en randstat i vissa avseenden mellan öst och väst. Alla siffrorna känner igen, men jag roar mig faktiskt att räkna ut vattenytan. Territorialvattnet, 60 000 kvadratkilometer ungefär. Jag gjorde en liten huvudräkning på det. Och det är ju bara egna territorialvattnet. Sen kommer ju att vi ska kunna verka med marina stridskrafter även på internationellt vatten. Så att det är ett ganska omfångsrikt område. Och sånt här betyder mycket. Sen går det nästan inte att diskutera, det går inte att diskutera marinen utan att man anlägger ett väldigt brett perspektiv på det här. Va? När man pratar om flygvapnet brukar man säga att det finns ett moderflygvapen. Och här har vi ju något liknande. Va? Alltså man måste ha de andra statliga myndigheterna och deras resurser. Här har vi en utredning bland annat från departementsrådet Hylander som föreslår saker och ting som det inte har hänt speciellt mycket med. Men sen har vi ju den här yttre ytan, alltså de mer maritima delarna av det här. Med varv, hamnar, rederier, flaggning och så vidare. Och här är vi ju på ett sluttande plan verkligen. Och det här har alltså påverkan på vår säkerhet i förlängningen. Det där har jag visat förut. Det är alltså de basförmågor, det är det analysgrepp som jag använder. Det finns säkert en massa andra man kan sätta upp och mäta det här mot olika krigsspel och liknande saker. Men som ett analysverktyg så duger det här gott. Ja, vad går då verkan? Ja, verkansbitarna. Ja, det är ju bland annat, vi börjar längst upp till höger. Här har vi ett indiskt ryskt projekt. Överljudsrobotar. Fruktansvärd hastighet. Väldigt svårt att bekämpa sig mot. Vi har minsystem. Som marininspektören var inne på här förut. Vi har lätta och tunga kustrobotar som kan skjutas från land. Man kan alltså projicera från land eller öar ut mot havet också naturligtvis. På underrättelsesidan så är det ju då en ubåtsutveckling.
Vi har det som nämndes med rymdbaserade förmågor. Och det här kan ju vara lite problematiskt att gömma sig då, för att här är det så att vi täcks in mer och mer av satelliter där uppe. Och det blir allt fler som har råd att skaffa sig sådana också. Så att här vill ju till då att man kan gömma sina fartyg ordentligt. Det här är en bild från Pearl Harbor där uppe till höger. Med en vanlig kommersiell satellit med ganska bra upplösning. Vi har signalspaningssidan. Alltså, det gäller ju inte bara såna här specialbyggda plattformar som HMS Orion i det här fallet, utan även korvetterna har ju förmåga till det här, och samma sak ser det ut rent generellt. Och sen har vi då attackdykare, eller man ska säga specialförband egentligen, ganska frekvent använt av USA. Pratas det inte speciellt mycket om, men så är det. Och även Ryssland bygger upp en sån förmåga här i vårt närområde som är kvalitativt bra. På skyddssidan där handlar det ju en hel del om stealth-teknologier. För att gömma sig då och då måste man ju vara multispektral i det här skyddet så att säga man skaffar sig. Så att man inte bara har en dålig radaryta så att säga, så man är svår att upptäcka på radar, utan då kan man ju bli upptäckt på värme, och det finns ju, man kan bli upptäckt på sitt akustiska ljud och så vidare. Men sen behöver man ha bevakningsförband då, framförallt för att ta itu med de här attackdykarna som jag visade på förra bilden. Fortifikatoriskt skydd, vad det nu är värt. Det kan nog finnas utrymme för sånt också. Och sen har vi då det här med luftvärnssystem. Och det är en av de absolut största bristerna i vår nuvarande marin. Och ledningssidan, jag börjar egentligen där nere då. Det är ju framförallt då system i samverkan, sa marininspektören här. Och det är precis det handlar om. Och gör det här med då flygstridskrafter. Och här går det ju mot en frukt. Ansvärd när man mäter sitt läge i rymden så att säga, sfäriskt, inte på marken utan sfäriskt, och sen utbyter man den lägesinformationen ständigt och jämnt hela tiden för att då komma före motståndarna. Och de här sjöstridskrafterna och flygstridskrafterna är ju då offensiva till sin karaktär. Men det är fortfarande så, precis likadant som på backen, det är fortfarande människan, i det här fallet då soldater och sjöman i marinen, som är det som så att säga, det hela vilar på. Har man inte en professionell yrkeskår, ja, då kommer man inte kunna klara av att sköta de här systemen. Och vi kan ju se här jag vet ju exempelvis svenska ubåtar och den befälsfördelning man har där gör ju att man får en helt annan uthållighet, därför man har en helt annan sätt att leda på än vad våra vänner i både väst och öst har. Och det påverkar alltså kvaliteten på våra förband. Och sen har vi då rörligheten, återigen då med ett ubåtssystem. Vi har svävarutvecklingen. Här åskådliggjort då av en rysk Zubr eller Pomornik. Den där tar ett pansarskyttekompani. Det går en sådär 55 knop ungefär. Sen har vi minröjning. Det är också viktigt då att man kan ha minsvepning så att man kan hålla leder fria. Och sen finns det också en slags inomskärs eller kustnära rörlighet också med, och det här det finns ju helt otroliga miniatyrexempel på, man har egentligen små snabba daycruisers mer eller mindre med robotsystem på. Finns en sån utvecklingstendens också. Uthållighet, ja, man måste ju ha så att man måste ju ha en rörlig logistik här framförallt. Kommer att återkomma till det. Och här har vi, kan man då bland annat få vi stödfartyg här vid Trossö som ett exempel på det. Men det är inte mycket mer. Och där har vi tappat en hel del förmåga för svensk del i alla fall. Så det leder mig ungefär så här när jag tittar ut över den svenska marinen just nu. Att på underrättelsesidan så är det grönt. Alltså vi har ett ubåtssystem i fullständig världsklass. Vi har ett bra inhämtningsfartyg, vi har Orion. Korvetterna ska man inte heller underskatta. Vi har bra på minröjningssidan. Vi har ett attackdykarsystem, specialförbandssystem som man kan säga hör till det här också. Mycket bra. Sen är jag lite sträng här då. Rörligheten är ju väldigt god inomskärs egentligen. Det är, utan när man kommer sen ut på mer öppet hav så får man ett problem. Dels är beroende på vart man är i Östersjön är kanske inte det så stort problem rent gångmässigt. Det får man ju mer problem på Västerhavet eller utanför det internationellt och så vidare. Men man har också, det här är också en funktion av det bristfälliga luftvärnsskydd man har.
och till del då en funktion av den som jag målar ut här nu, orange verkan. Och då pratar vi egentligen moderniteten på själva vapensystemen. Det vill säga vi har bra ubåtstorpeder. Vi har en sjömålsrobot som är bra men som faller för åldersstrecket. Samma sak med ubåtsjakttorpeden. Vi har ett minsystem som man kan jobba lite grann på och så vidare och så vidare. Så att, och det där hör ihop och därför sätter inte jag då högre värde än gult på rörligheten. Fast jag skulle egentligen vilja sätta grönt inomskär så vi har amfibesystemet som också har en hög och god rörlighet. Ledningssystemet är ganska, alltså gult för mig här är godkänt, va? Orange är godtagbart så att ni förstår vart det ligger på skalan. Där saknar vi nog en hel del övning i system i samverkan och det gör att jag tar bort den där gröna. Skyddet ser inte speciellt, den är i nedåtgående gren hävdar jag och det är bland annat då framförallt luftvärnssystemen, avsaknad kvalificerade luftvärnssystem som gör att det blir svårt att uppträda i förband. Men det är ingenting mot uthålligheten. För nu är vi på väg ner nedtrappning. Jag kommer återkomma till det i detalj där vi är underkända, menar jag, i uthållighet för att bedriva längre operationer. Och det får jag faktiskt medhåll av när ÖB lämnar in perspektivstudien här. Alltså om man vidareutvecklar IO 14 nu med prolongerad ram så säger Försvarsmakten då det finns en risk för att den territorialiteten inte kan upprätthållas vid systematiska kränkningar. Ni hör ju själva. Det är på den nivån vi är. Fortsätter vi nu med samma pengar då kommer vi till slut en dag där vi inte ens kan upprätthålla territoriell integritet mot kränkningar. Sen blir det lite konstigt och här finns det en hel del kritik tycker jag och rikta mot Försvarsmakten. För sen när man går in och målar ut vad man ska göra åt det här då, ja då pratar man om att man ska ha en minskad volym av stridskrafterna. Men om man nu hade då en låg volym som gjorde att det blev svårt att upprätthålla den territoriella integriteten så föreslår man sen att vi ska ytterligare minska volymen. Det hänger liksom inte ihop, inte för mig i alla fall. Och då har jag visat den här bilden på de andra också. Jag repeterar då bara för att göra det för det är ju oerhört mycket mer komplext än så här, va? Men för att göra det enkelt. Man har en styrka som kan verka på under en viss tid på en viss yta. Och för marinens, det vi nu sätter den här 7 dygnen som har varit uppe. Och sen vet vi inte, det är marinen idag, kryss va. Om vi då bara klarar 5/7, då blir det en marin som är 5/7 från 2015. Och då finns det ett antal nödvändiga beslut som vi måste fatta. Nu tror jag att jag har tappat den bilden, så ja. Och jag börjar ner till höger. Då har vi ubåtssystemet, pratar om A26. Och då pratar vi industrifrågor egentligen. Här gäller det att inte tappa bort den. För här kan det finnas intressen att den teknologin som är utvecklad vid Kockums att man inte vill ha den på marknaden helt enkelt. För den är alldeles för bra i förhållande till priset. Så att vi måste ha det här ubåtssystemet, så är det bara. Vi har helikopterfrågan. Och den är ju viktig då inte bara för ubåtsjakt utan även för så att säga ledning av sjöstrid. Det är alltså som sensor åt ytstridsfartygen. Och sen har vi de här materielbesluten som inte är tagna. Ska vi få då halvtidsmodifieringar på korvetter? Ska vi få vedettbåtar som ersättning för de bevakningsbåtar som nu försvinner? Va? Och där har regeringen inte fattat beslut. Sen har vi en annan fråga ner till vänster och det är ju det här med förhållandet besättningar och plattform. Om man nu har en kapitalkostnad på 1 miljard på en ubåt eller vad det kostar, jag har inte en aning vad det kostar, men någonstans där omkring. Va? Och sen har man en besättning på 30-40 personer. Varför har man inte då 2 besättningar? Då kan man ju låta den här ubåten operera mer och mer. Och det gäller också även för ytstridsfartygen. Och här har vi problem. Här borde vi alltså då ha mer kompetens. Och vi är inte ensamma om det här. Norge har ju köpt nya fregatter och de har jätteproblem med att bemanna dem. Så att, här finns det nog lite att jobba på. Och sen är det då kanske det svåraste, eller inte svåraste, men ett väldigt svårt vägval är ju då. Ska vi ha större fartyg, alltså här då Nansen-klass norska, med bra luftvärnssystem. Då får vi ju en flexibilitet för då kan vi ju flytta runt vårt luftvärn. Då kan vi ju vara vid Gotland helt plötsligt. Eller så kan vi vara vid västkusten och såna här saker.
Nackdelen med det är ju att det blir väldigt sårbart, för vi har ju bara två plattformar. Det kan ju vara så illa att en av dem är på varv när vi verkligen behöver två stycken. Eller ska vi då ta ett antal Stockholmskorvetter och göra dem och sen ha ett mera den vägen som vi har varit på tidigare, det som är våran senaste kultur. Vi har ju haft större fartyg förut, va? Det där är en väldigt svår fråga, och den äger inte marinen själv egentligen, hävdar jag. Och det är kanske knappt Försvarsmakten gör heller. Därför att det är nämligen ett strategiskt val, skulle jag vilja hävda. Nu tittar vi på Göteborg på västkusten. Och det beroendet som vi har av att vi har farlederna öppna där för Sverige. Vi pratar alltså 42 miljoner ton gods. Jag hade min son på telefon här, han var och tittade på Göteborgs hamn på gymnasiet här häromdagen. Och var helt fascinerad över containerlastningen som pågick där på något Maersk-fartyg. Här sker det mycket. 2/3 av containertrafiken. Passagerare. Omlastning. Alltså man kör stora fartyg in till Göteborg, lastar om till mindre fartyg. Och sen går de till andra länder också. Det är inte bara för svensk bruk. Alltså vi pratar 100 000 fartygsrörelser ungefär. Alltså väldigt viktigt. Och då är det så här att vi är på vägen i en lösning där vi mycket väl kan göra så här. Vi kan skydda det där. Men då kommer vi aldrig kunna göra någonting där med den utstakade vägen vi ser framför oss. Det är det handlar om. Då var jag klar där, Lars. Tack Johan, en intressant analys, precis som de två tidigare. Och vi ska nu fortsätta med diskussion, men jag tror vi kan nog hålla det kvar om det skulle vara någon särskild fråga med anledning av vad just Johan har sagt här som någon skulle vilja ta upp här, så finns det möjlighet. Varsågod här, vi ska bara vänta på en mikrofon så att det kommer ut på webben. Den kommer här. Jag skulle vilja koppla på den här bilden. I Kungliga Örlogsmannasällskapet så hade vi ett seminarium här om veckan som diskuterade hur ser nationens logistiksystem ut. Ni vet att när vi hade 60-70-talet så hade vi en myndighet som kallades Överstyrelsen för central beredskap, som också såg till att det fanns lager och annat sånt här för känsliga produkter för att näringslivet och samhället skulle fungera. Idag är allt detta borta. Vårt logistiksystem är uppbyggt på just in time, helt och hållet. Och vi har nog ganska robust system när det gäller inrikestransporter. Men hamnar och fartygstransporter till hamnarna är ett nålsöga. Det är ungefär, jag vet inte, fartygsrörelser är väl hur det rör sig överhuvudtaget runt oss. Men våra hamnar besöks av ungefär 17 000 fartyg om året. Och skulle den rörelsen på något sätt bli störd så kollapsar samhället, vill jag påstå. Vi är så oerhört beroende av att den här rörelsen fungerar. Och samtidigt kan vi se, va, att det är oerhört lätt att stoppa den här i en krissituation. Ubåtsbaserade minsystem, man skjuter ut miner och lägger dem i hamnarna. Och jag lovar, och dessutom ska vi ha klart för oss, 95% av de fartyg som besöker oss är utländska fartyg. Det är alltså utländska rederier, och de är flaggare i flaggstater utanför Sverige också. Vi har alltså ingen som helst kontroll på de här rörelserna. Och det finns en betydande risk att de här fartygen bara lämnar oss. Och då kollapsar det svenska samhället inom en vecka. Ungefär lika långt som ÖB säger att det militära försvaret kan verka. Så i det avseendet råder balans, kan man säga. Den här frågan tycker jag är skrämmande att den inte har tagits upp. För alltihopa de här frågorna, det tog man för givet förr i tiden. Men man har inte följt logistikutvecklingen i samhället. Och den måste man ta tag i. Och där är det så att vi måste få till en svensk rederirörelse. Så att nationen på något sätt har en koppling till rederirörelsen som kommer in. Fartygen som kommer in till oss. Och vi måste naturligtvis se till att den kan försvaras. Att det egna territoriet, våra egna inloppsleder och egna hamnar kan försvaras i framtiden. Detta är
mycket stora strategiska problem som jag ser framför mig. Tack. Vi tackar för det, och vi kan ju gå vidare och ställa frågan till Johan. Alltså, du i din intressanta analys så kommer du fram till att en svaghet är uthålligheten. För. Jag tänkte vi skulle fråga sen marininspektören när vi har vår diskussion, men vi skulle kunna borra ytterligare lite i det här. Alltså att skydda sjövägar, det är ju en operation som kan ta väldigt lång tid. Och om man då ska dra en slutsats av vad du har sagt, så är det åtminstone min sådan att då är den här möjligheten att kunna göra det även tillsammans med andra inte helt enkel, med tanke på att det är en dålig redundans i personalen. Stämmer det? Eller vad har du för uppfattning? Alltså även med andra? Ja. Ja, alltså det, sjöfartsskydd kräver rätt mycket resurser. Så är det. Det är inte, det beror på vad det är för hot. Man kan ju ta hela skalan. Jag har utrett hur man bedriver underrättelse mot irreguljära aktörer. Och ni vet ju hur det har sett ut i Afghanistan, va? Med såna här improviserade laddningar. Ja, den dagen någon stoppar in en improviserad laddning i vattnet, då kommer vi få jätteproblem. Nu har vi som tur var då en sån marin förmåga att vi kan ta ut. Men alltså det är väldigt mycket, väldigt brett spektrum. Du har hela ubåtsjaktproblematiken. Att bedriva då bunden ubåtsjakt på sjöfartsskydd. Alltså det, nej, säger jag. Det är svårt till och med andra, skulle jag säga. Kan man också säga att den analys som du nu har gjort här, den utgår väl i princip ifrån en värdering av så som uppgifterna är ställda i 2009 års beslut. Och att där är det i princip, skulle man kunna säga, OK för marinen, utom då när det gäller redundansen. Eller är det den stora slutsatsen här? Ja, uthållighet, ja. Alltså, vi skulle ha 7 stycken korvetter. Och jag har ju egentligen tittat nu mera från Perpen och framåt egentligen, så att jag tittar ju framåt. Men så det är problem, får vi inte de här besluten på att halvtidsmodifiera korvetterna och göra de andra till vedettbåtar, ja, då drabbar det uthålligheten också. Och sen har vi bristen på luftvärnssystem. Men om man då ställer den fråga som Magnus också la upp på bordet här, att kunna genomföra strid på hela konfliktskalan. Kan man säga att marinen kan göra det idag med den analys du gjorde? Ja, absolut. Men i ett begränsat område. Ja. Vi kan inte vara på bägge sidorna samtidigt och föra kvalificerad strid. Ja. Vi kan ju gärna börja diskussionen som jag tänkte vi skulle börja nu. Vi ska bara stoppa in en fråga innan vi är där. Men att kanske marininspektören vill kommentera lite grann just kring den här liksom problematiken som kommer upp nu. Därmed så ska vi be och få den frågan som är där, och sen så efter den ska vi börja diskussionen. Varsågod. Jag heter Viktor Fahlén. Jag vill fråga Johan, titta på de två stormakter som finns. Du har NATO på bilden här till vänster och så har du Ryssland till höger. Vad är farligast för dem? Och vi är kopplat till att hela oljeförsörjningen och gasförsörjningen från Nordsjön går ju ner till Europa, och det är ju en icke obetydlig del av Rysslands intäkter som går på vattnet och under vattnet i Östersjön. Så i fiendens synpunkt, då kan vi kanske koncentrera oss bara på öststaterna. Hur farligt är det för dem? Jag menar, deras pengar tar ju blixtsnabbt slut om de inte kan komma till Lysekil. Har du tittat på det? Absolut. När jag var i Göteborg... Vad jag menar är att vad behövs det för förmågor för att hindra dem? Det är så jag tänker. Ja, jag förstår. Ja, då är det ju sådana förmågor som framförallt så är det ju en uthållighet ytstridsfartygmässigt och ett ubåtssystem som fungerar, som man vet vad det är som finns. Ett sjöinformationssystem också för den delen som jag inte har tagit upp här. Nu är ju Ryssland begåvade med en skicklighet att faktiskt ställa om sin logistik ganska bra. Så att det får man inte glömma bort i den kalkylen här. Ja, därmed så tror jag vi går över till diskussionen och tackar Johan för detta intressanta anförande. Och jag föreslår att även du tar plats borta vid detta bord vid där panelisterna, som man brukar säga,
finns. Och vi börjar med att ge ordet till inspektören. Vad säger du om den här redundansfrågan framför allt? Är väl också mest kanske intressant, men gärna en kommentar även till det andra som kom upp här på slutet. Vi talade uthållighet och kan kommentera uthållighet idag. Det bygger egentligen på den flottan och marinen vi har. Vi har en bas, en kvalificerad, där vi kan bedriva kvalificerat underhåll till vardags. Den är i Karlskrona, marinbasen i Karlskrona. Vi har också en del av den basresursen kopplat till Muskö. Det är en del i uthålligheten att ha de resurserna på hemmaplan. Skulle man ta väck de här resurserna så har vi uthållighet ända till vi möter ett större haveri på en ubåt eller en korvett eller minröjningsfartyg. Då är vi tvungna att gå någon annanstans. Om det finns någon annanstans valbåt. Så en viktig del i uthålligheten är att vi har kvalificerade varvsresurser, kompetens i Sverige för att bidra till att vi får en uthållighet under lång tid. Och då är jag inte inne i det här röda fältet som jag talade om innan, utan det är upprepade kränkningar eller en krissituation i närområdet. Tittar vi på de fartygssystemen som vi har valt att föra fram idag, då, Visbyklassen, våra ubåtar, minröjningsfartyg, jämför det med den marinen vi hade under 70, början 80-talet och en bit framåt, så gick vi över från större fartyg till mindre, med en mindre uthållighet. Men det vi snabbt upptäckte i det läget var att vi måste ha ett logistiksystem, alltså någon form av underhåll som kan följa med de här rörelserna. Och det var en läxa som vi fick lära oss under besöksperioderna. Alltså underhållet, maten stod i Norrköping, drivmedlet i Gävle och fartygen var på väg till Gotland. Det är inte heller det bästa konceptet så att säga. Och därför valde man att försöka i möjligaste mån få det fartygsbaserat. Dagens fartyg har bättre uthållighet, ska vi ha klart för oss, än våra patrullbåtar, robotbåtar, torpedbåtar hade. Men de är få till antalet. Man räknar med att få ett fartyg i insats under längre tid. Så krävs det då kanske en eller två hemma för att utbilda, skruva i, reparera. För att ha ett fartyg ute. Det här är Sverige bra på generellt att höja den förmågan. Vi är duktiga på att få tillgänglighet i våra system. Men antalsfrågan är viktig där också. Vill du att jag ska kommentera mer i det här? Så... Ja, ta tillfället i akt och sen har vi en fråga som kommer. Och då blir det en ny frågeställning, hoppas jag. Ja, varsågod. Ja, uthållighet har också att göra med hur länge en verksamhet varar. Jag kan väl koppla till det som sades här innan. Ska vi jobba i två riktningar så är inte uthålligheten vad den borde vara antalsmässigt. Alltså det får vi klara problem att göra. Och därmed så är det i princip det Johan visade på bilden. Det är antingen eller vid en svår situation. Ja, det är lätt för mig att säga ja eller nej på den frågan. Men jag tror aldrig man kan göra sånt. Ja. Vi är tvungna att splitta oss. Och det är ungefär det svaret man ska, det beror på. Mm. Mm. Är det en fråga som hänger ihop med den vi diskuterar? Ja, men då lyssnar vi till bara en mikrofon. Ja, tack. Det är för min egen utbildning. Så fort vi kommer in i ett skärpt läge, någonting skulle hända, då kommer det bli ett oerhört avrop på ubåtar för underrättelsetjänst. Vad har vi för, hur länge kan våra fyra ubåtar vara ute till sjöss och bedriva underrättelsetjänst i mer än en riktning? Skulle jag svara på den frågan här så hade jag fått problem när jag kom tillbaka till högkvarteret, tror jag. Vi har ubåtar med stor uthållighet idag och man kan säga att den ubåtstypen vi för fram med det maskineriet gör att de kan vara i ytläge många veckor. Det är alltså att jämställa med en nukleär ubåt fast på den konventionella sidan. Det har att göra med egentligen vad besättningen klarar av och hur länge maten räcker. Och så får ni dra egna slutsatser utav det då. Har vi fyra hela ubåtar så får de gå till de behöver kvalificerat underhåll och då ligger de stilla. Det var det jag sa innan. Fyra ubåtar, det är en begränsad resurs, även det. Men det är också en väldigt slagkraftig resurs och en strategisk resurs för Sverige. Min bedömning är att de kan verka i två riktningar, men inte hur länge som helst, självklart. Tack för det. Därmed så varsågod. Tack. Mitt namn är Peter Lagerblad. Jag har en fråga. Johan Victorin hade en mycket bra bild tycker jag när man såg de olika cirklarna kring marinen.
Det första cirkeln så fanns kustbevakningen, polisen och så vidare, och sen var det ytterligare cirklar. Men du kommenterade aldrig egentligen bilden. Och jag vet inte, jag har inte aktuella kunskaper, men jag skulle kunna tippa att kustbevakningen har fler fartyg i marinen i dagsläget. Jag vet inte vad det är så, men jag skulle kunna tro att det är så. Och då är min fråga lite hur ni ser på den här kopplingen. Borde man inte utnyttja de samlade resurserna på ett bättre sätt? Känner mig träffad igen. Ja. Självklart. Och Johan kanske. Ja. Även Johan och Magnus kanske. Det verkar som om ni tror att vi inte utnyttjar de här resurserna på bra sätt idag. Så är det inte. Jag har träffat kustbevakningen flera gånger här i år. Och då talar vi om den operativa ledningen. Jag är inte bara marintaktisk chef. Eller rättare sagt, jag är marintaktisk chef också. Inte marininspektör. Så det ligger mig varmt om hjärtat i bägge de här rollerna att utveckla det här samarbetet. Vi har inte nämnt Sjöfartsverket i det här vad gäller sjötrafikledning i händelse av en högre krisnivå. Där kommer en myndighet till in. Vi håller på med försvarsplanering. Det gör man kanske inte i samma intensitet och omfattning i de andra myndigheterna. Men de är självklart en viktig spelare i det här sammanhanget. Vi jobbar till vardags varje dag tätt ihop med kustbevakningen vad gäller vår sjöövervakning. De har säkert flera enheter men med helt andra uppgifter i många avseenden. Där vi kan verka tillsammans, där ska vi också göra det, min bestämda uppfattning. Sen kan det ha att göra med att övervaka territoriet, att rapportera händelser. Jag menar, har jag ett fartyg i ett område som talar om att här kommer någonting som möjligen skulle kunna vara det fartyget eller båten ni letar efter i ett smugglarscenario, så kan jag rapportera den utan att veta detaljer i det här. Det har att göra med myndighetsmandat och så vidare, men även där finns det lösningar. Och jag tror inte man behöver ändra lagen så mycket för att vi ska kunna dela på tjänsterna. Så att vi har faktiskt en operativ samverkan idag. Sen kan man tänka sig, om man breder ut det här, att varför kan inte använda kustbevakningsfartyg som stödfartyg och så vidare? Ja, för att de är inte byggda för det och de har andra uppgifter, det är mitt svar på den frågan. Men självklart kan vi använda dem i det avseendet vid något tillfälle, så hade det varit jättebra. Och vice versa, man kan vända på det också. Och där kanske man behöver titta på lagstiftning och så vidare. Men det pågår ett samarbete. Det här samarbetet pågår på ett strukturerat sätt mellan myndigheterna, kustbevakningen och Försvarsmakten. Och det finns ett påskrivet dokument också av våra generaldirektörer som talar om att vi ska gå framåt i det här. Så att vi sitter inte stilla och väntar. Vill någon i de andra ha någon uppfattning om det här med kustbevakningen och marinen? Det är väl en känd, lite emellanåt känslig materia. Ja, det är välkomna och ta upp olika frågeställningar. Jag har en som jag gärna skulle vilja höra lite mer om. Och det handlar om det här som den tydliga skrivningarna och inriktningen i propositionen tillsammans med andra. Samverka, samöva och därmed så bygger vi upp kapaciteter. Skulle du, Jan, kunna säga lite mera om hur går de här övningarna till helt enkelt? Vad är det man övar ute till sjöss tillsammans med andra och vilka är de andra? De andra är våra grannländer runt Östersjön bland annat och även USA, Storbritannien, Frankrike, Holland, Belgien. Alltså det finns ett helt spektrum. De flesta västerländer som har möjlighet att komma i närheten av oss. Och ibland har vi möjligheten att komma till dem. Vi gör det egentligen i samma syfte. Att vi ska bli bättre just på att verka tillsammans. Och att då för vår del som är själva, om vi ska få till den här kontexten, innehållet i övningen, begränsade i resurser. Vi får mer dynamik om vi får andra länders stridskrafter både i luften och på ytan med här och även under vattnet då. En övning, den går av stapeln med en förberedelseskede där man planerar övningen tillsammans. Ett land brukar ofta få ansvar för att göra just det, bjuda in till förberedande möten. Man går in och bjuder på innehållet i övningen, så här, vi vill tvunget öva det här. Och ofta tar man då hänsyn till de här grejerna och bygger upp en set-fit-fas i början för att folk ska få bekanta sig med varandra, känna på varandra, komma in på var samband, se till så att smörja systemet. Sen går man ofta in i en momentövningsfas där man övar ubåtsjakt, till exempel luftstrid, ytstrid, kustbeskjutning har varit med också. Och även helikopteroperation och så vidare. För att sedan gå över i en scenariestyrd
del av övningen. Och där kan man öva egentligen allt, krishantering. Man går in i ett område som innehåller alla de här hoten som vi har talat om i den här miljön. Ända upp till alltså rent militära hot. Där man använder en nation kanske som B-sida och den andra som A-sida. Och sen övar man mot varandra. Alla har samma behov i det här. Ja, tack. Om jag frågar Magnus, som jag borrade lite i det här. Om du nu sätter i situationen försvarsminister som har varit med om att skriva solidaritetsförklaringen och också har kommunicerat den här budskapet till Försvarsmakten. Är du nöjd då och tycker att den här förmågan som vi behöver, den byggs nu upp tillsammans med andra? Och därmed så kanske vi också kan väga av vårt försvar på ett lite annorlunda sätt än kanske en del andra här skulle vilja. För det första, frågan, det handlar inte om Magnus Christiansson ska vara nöjd eller inte, utan det handlar ju om den trovärdighet som vi som land kommunicerar till vår omvärld. Och där kan jag inte dra någon annan slutsats än att det här hänger inte ihop överhuvudtaget. Det vi pratar om här är ju faktiskt olika typer av partnerskapsarrangemang. Det är långt ifrån att befinna sig på insidan om alliansen. Sen kan vi då, har vi då hittills kunnat tacka vår lyckliga stjärna för att vi inte riktigt har behövt vara där. Men det där jag tror att vi behöver faktiskt fundera på, vilken debatt behöver vi ha för att vi ska kunna göra vår solidaritet trovärdig som nation? Och som sagt, det handlar inte om jag är nöjd eller inte, utan det handlar om den politik vi kommunicerar till Tallinn, Riga, Vilnius och till Kreml. Men om jag då ställer frågan till Johan och säger som så att om du då har övat flera gånger med andra mariner, andra länder, du har en god personkännedom, du har ett interoperabelt system, du kan prata med varandra, du vet vilka tekniska samverkan som kan ske och hur man kan uppträda gemensamt, man känner till taktik och olika sätt att uppträda. Kan man då inte säga att man i principen är inne i en militärallians? Det är ju egentligen bara att när någonting händer så är det att all right, nu kör vi tillsammans. Johan, vad säger du? Nej, det tror jag inte. Det är ju suboptimerat om man inte har en gemensam planering. Det är först då du kan så att säga utforma ditt eget system och du passar in i den här stora. Ja, jag är lite provocerande. Nej, men alltså, det är liksom en intressant fråga ändå. Ja. Rent på så att säga stridskraftsnivån är det säkert alldeles utmärkt att man övar med varandra. Det är jättebra och interoperabel och man kan prata samma språk och man förstår hur man uppträder. Men då är ju liksom, då är man ju inte utformad på det sättet som man kanske skulle behöva. Jag får bara säga en sak till. Att problemet är ju inte solidaritetsdeklarationen i sig själv. Det är ju politikerna som sätter, svenska folket som sätter målet. Det är ju att det inte finns tillräckligt med medel för att åstadkomma det man säger att man ska. Men man kan väl ändå säga att det här, att vi nu samövar och gör det regelbundet, det är ju ändå ett uttryck för vad solidaritetsförklaringen vill att vi ska göra. Vi ska förbereda att kunna ge och ta emot hjälp. Och det är precis vad vi gör genom dessa övningar. Eller, Magnus? Jag måste säga, det här är ju neutralitetspolitikens mentala tvångsboja på något sätt. Alltså, vi hade ju besöket av Veronica Van Danielsson. Vi hade besöket av Veronica Van Danielsson på Birger Werners fina konferens Pax Baltica. Och det hon säger, och jag tycker det är ganska modigt av en svensk ambassadör i NATO att säga detta, det är att den svenska politiken sprider osäkerhet. Den sprider osäkerhet om våra intentioner. Jag menar, den automatiska frågan i kulisserna blir ju, om ni vill hjälpa till militärt, varför är ni inte med i NATO? Mm. Det vill säga att den svenska politiken för att kunna ha handlingsfrihet innebär ju också att man faktiskt kan vara icke-krigförande. Det vill säga att man kan ta ställning diplomatiskt och fördöma, men man finns inte automatiskt på plats. Det blir en obegriplig politik intellektuellt att följa. Jag vill göra en kommentar och sedan återigen Bo Pennes. Det känns rätt skönt att inte vara politiker i det här skedet. Jag övar inte för att vi har någon form av försvarsförbindelse med någon annan. Jag övar för att jag ska få den bästa möjliga effekt i min egen marin. Mm. Det kan man ju suga på det en liten slag. Det är inte ett läge idag att gå hem och öva på sin egen bakgård. Man blir inte VM-mästare då, om man säger. Utan det här är rent egoistiska skäl. Sen finns det också begränsningar i de här internationella övningar. Vi har inte tillgång till alla kryptor som man använder i NATO. Det finns vissa procedurer som man håller i den inre klubben. Men huruvida vi ska vara med i en allians eller inte, det är ingenting som bekymrar mig till vardags, kan jag säga. För jag är inte politiker och det är jag rätt glad för ibland.
Ja, det är viktigt att klargöra den, det. Varsågod, Bo. Jag bara önskar att panelen tydliggör skillnaden mellan att öva tillsammans och att operera tillsammans i ett skarpt läge. Som jag förstår, då innebär ett gemensamt kommando med möjlighet att samordna och ge order. Ja, gärna kommentar. Bara göra en kommentar på det sista. Vi står under NATO-befäl i Afghanistan till exempel. Vi har stått under EU-befäl i operation Atalanta. Men då krävs det alltså en politisk vilja att vi ska göra det. Och det har vi då möjlighet att göra. Delvis och till stora stycken på grund av och tack vare att vi har genomfört övningar och blivit interoperabla. Vi har inga problem att stå under någon form av militär befäl om det är så att det passar Sverige som nation. Det är egentligen den förmågan vi övar upp. Så ibland så deltar vi faktiskt i operationer som har ett FN-mandat men som leds av ett NATO-högkvarter någonstans till exempel, eller ett EU-operationshögkvarter. Ja, tack för det. Jag vet inte om vi ska borra med. Ja, vi har en fråga till. Vi tar den också. Jag tycker det är en intressant fråga där, för att det är ändå otvivelaktigt, ser det väl något som så att övar man ihop med någon annan, då förbättrar man ju en gemensam förmåga. Frågan är bara hur långt uppkommer vi på den här gemensamma förmågetröskan? Varsågod, där nere. Ja, Per Anders Emilsson. Det här är en generell fråga främst till marininspektören. Tack så mycket för det här seminariet idag. Mycket intressant och trevligt. Intressant också att höra marininspektören med självsäkerhet förklara om marinens duglighet. Det behöver vi verkligen. Jag tycker att det här har pekat på två saker. Det ena är ju en önskan om ett högre utnyttjande grad av marinmateriel. Och även en bättre uthållighet. Så min fråga är lite grann till marininspektören här. Om du tänker utanför dina ramar lite grann. Vad skulle du önska? Vad skulle du vilja ha för att förbättra de här två faktorerna? Det vill säga uthålligheten och utnyttjandegraden av marinmateriel. Tänk till långt utanför vad du egentligen har idag. Jag tror inte jag behöver tänka särskilt länge. Jag behöver någon form av garanti rent politiskt, ekonomiskt och viljemässigt att föra den här marinen framåt. Jag har ett stort frågetecken och jag är väldigt osäker på våra möjligheter efter 2017. Vi har ett stort omsättningsbehov av materiell i marinen. Vi har inte obegränsat med personal. Det är mitt stora bekymmer till vardags idag. Sen kan man önska sig prylar i penalen, men just nu så är fokus att föra den här marinen som jag har beskrivit här idag för er med hög kvalitet, bra verksamhet, jättefina människor i den här organisationen. Hög kvalitet där också. Framförallt är det de som bär det här framåt. Men ser inte de att det finns en framtid i den här försvarsmakten på den marina sidan? Och då talar vi om materiellplaneringen. Det måste hänga ihop och få en långsiktig inriktning där man ser att det här det bär framåt. Det är mitt största bekymmer. Där slåss jag med näbba och klo. Och där tar jag gärna hjälp av er för de här marina budskapen framåt. Om man nu tycker att det är viktigt att ha en marin i det här landet. Det tycker jag och fler med mig. Men det här är ett stort frågetecken just nu. Och det har att göra med budget till exempel. Avvägningar i försvarsmakten. Så pengarna räcker inte till allt och kanske inte viljan heller i vissa sammanhang. Tack för det. Om man ställer frågan till Magnus som har studerat propositionen och inriktningsbeslutet. Vad är, om du skulle försöka vaska ut, vad är det som man skribenterna i dessa dokument luftar mest oro för? När det gäller just den marina delen, vad är det man är oroliga för skulle kunna hända som vi måste ha förmåga att kunna klara? Alltså, för det första kan man kan säga att hela propositionen är ju präglad av det som växte fram under 90-talet. Det vill säga ett vidgat säkerhetsbegrepp, det är grunden för propositionen. Och det innebär ju att man tänker sig olika typer av störningar men som befinner sig under graden av krig. Och om någon typ av mindre krigsliknande situationer skulle inträffa så tänker man sig att man kan lösa detta inom ramen för det säkerhetssystem som finns i Europa. Så det är liksom, och det innefattar ju även marinen. Alltså så att man ställer krav på förmåga i hela konfliktspektrat. Men jag tror alltså grunden är att man tänker sig att hotmiljön inte är kriget. Inte är överhängande. Ja. Precis. Jag menar, man för ett resonemang i Ryssland
Beredningen säger ju 2008 att relationen mellan Ryssland och dess grannländer är ett lackmustest. När man kommer tillbaka 2009 så menar man att ja, Rysslands agerande nere i Kaukasus är en sak, dess agerande i Baltikum är en annan. Så att man på något vis så ser man inte riktigt samma, man ser inte riktigt samma hotbild. Mm. Om man då utgår ifrån det och sen så i beaktande av det som sades här om hur extremt beroende Sverige är av sin import och export. Och att 95% tror jag av detta går på köl. Hamnarna är ju extremt viktiga. Om någon riktigt klurig motståndare lömskt säger att han ska betvinga landet så skulle man väl i så fall lägga ut miner i de viktigaste hamnarna på ett raffinerat sätt, kanske 30-40 stycken på varje plats. Om det hände, vad gör marinen? I Stockholm, Göteborg, Malmö, Helsingborg, Kalmar kanske också. Någon, Jan, vill du kommentera det? I ett läge där man minerar en hamn? Ja, alltså flera stycken samtidigt. Jag menar, det är ju en raffinerad motståndare så när man lyssnar på... Vi talade innan om asymmetriska hot och det är egentligen IED-verksamhet under vattnet. Ja, vi försöker ju lösa en av våra huvuduppgifter, nämligen minröjning. Kanske är det så också, och det är viktigt att föra in i det här också, att det är inte bara Sverige som drabbas i det här läget att man stänger Göteborg. Mm. Det är många länder, närmare bestämt Skandinavien, inklusive Ryssland, kommer att drabbas allvarligt av att man stänger Göteborg. För det går ut en hel del förädlade produkter ifrån det hållet också. Men svar på din fråga är att vi försöker lösa problemet med de uppgifterna som vi övar för. Men kan tillsammans man lösa... med andra myndigheter, ja. Självklart då. Det har att göra med sjötrafikledning, omdirigering av sjötrafiken, samordning av sjöövervakning och så vidare. Så att det finns en hel massa grejer som inbegriper begreppet tillsammans med andra i det här. Och vi är inte ensamma. Nu talar vi om marinen här, men vi har en hel försvarsmakt. Säkerhetsförband låser området på ytan. Flygvapnet övervakar luftrummet och så vidare så att vi kan jobba ostört i fred. Ubåten lägger sig i spaningsläge någonstans utanför. Men det bygger ju på att vi kan föra de här systemen framåt. Det sa jag innan, att det är viktigt att vi tar... Men kan röjning ske samtidigt av Göteborg, Helsingborg, Malmö och Stockholms hamnar med de resurser vi har? Nu blev det svårt. Ja. Alltså där det är alltså, väl ändå en problem med den lilla... Du spetsar till frågan här. Vi har begränsade resurser, jag sa det inledningsvis. Och det är klart att man kan mätta de flesta system i hela världen. Vi får lägga ribban både vad gäller ekonomi och ambition i förhållande till någon rimlig nivå, vill jag påstå. Mm. Kanske inte vi i det läget behöver använda alla de hamnar, men då öppnar vi en eller två hamnar och sen koncentrerar vi våra resurser dit. Kan vi få hjälp av någon annan? Myndighet, organisation, nation. Ja, då tackar vi och tar emot, tror jag. Det här är ju ett samhällsproblem. Det är inte bara marinen som har problem med det här läget. Johan, någon kommentar till det? Nej. Man frågar Magnus nu med det du har läst i propositionen och så vidare. När man nu diskuterar det här med sjövägar och så vidare, har man egentligen dragit ut konsekvenserna tillräckligt? Jag menar, det här som vi hörde om betydelsen av försörjning via havet för Sverige. Har det återspeglats, tycker du, på ett rätt sätt i försvarsbeslutet? Eller kan man kritisera dessa som har skrivit beslutet för att de inte tillräckligt beaktat denna omständighet? Möjligen kan man ju tycka också att det finns önsketänkande. Möjligen kan man ju tycka att det finns ett tag av önsketänkande. Men kanske framförallt att det ska bli intressant att se ifall man kan fullfölja reformen. Ifall man kan ta ansvar för de beslut som man har tagit på de ambitionsnivåer som redan ligger idag. Det tror jag är väldigt viktigt. För jag menar, frågan om marininspektören kan tänka sig andra kompletterande förmågor, det finns hur mycket som helst. Men frågan är om man kan ta ansvar för den reform man har sjösatt. Det är ju den stora utmaningen. De ambitioner man har redan idag. Mm. Det här seminariet, frågan är ju liksom, är effekten tillräcklig för att kunna understödja så att säga, den säkerhetspolitiska viljan och det som vi vaskar ut av de säkerhetspolitiska omständigheterna. Och det, då blir ju just den här frågeställningen blir ju ändå ganska intressant att fundera över.
Och om man då skulle tala om någon sorts justering av 2015 i 2015, hur skulle den, om man fick önska sig någonting just i det här avseendet att kunna hålla sjövägarna öppna, vad skulle man som marininspektör önska då? Ja, som jag sa innan så önskar jag mig att vi får möjlighet att vidmakthålla det vi har och att vi även får möjlighet att utveckla det vi har. Men nu önskar vi då något nytt och då har vi en del gammal både plattformar, fartyg och system som behöver omsättas, förnyas. Jag behöver en bättre luftvärnsförmåga, vilket var nämnt här. Det finns begränsningar där. Det försöker vi lösa med en bättre taktiskt utnyttjande av det vi har. Det är inte så att man går ut och sen står man mitt ute i Östersjön och så kommer flygplan och robotar som svärmar och säger att nej, vi skulle haft. Utan man använder det man har för att göra det bästa av det. Men det har klara begränsningar, luftvärnsförmåga. Vi har ett helikoptersystem som vi väntar på med spänning. Men å andra sidan så har jag ingenstans som borde landa det. Helikopterorganisationens möjlighet att frambasera basresurser för de här helikopterna är också begränsad i någon mån. Alltså får vi ta med de här tankarna fram om vi nu ska bygga något nytt. Och då kommer vi in på vad gör vi med nästa generation stridsfartyg. Hur ska det se ut? Ja, i min värld så har det bättre uthållighet. Det var en av de här ringarna. Det är också möjlighet att ställa en helikopter på däck. Annars har vi inte stor nytta av det här helikoptersystemet i den sjöoperativa versionen. Och sen är kanske pengarna slut, vad vet jag. Men då har vi åtminstone tagit höjd för de här systemen som någon här ville att jag skulle lista. Man kan kanske hitta ett optimalt fartygssystem eller ett amfibiesystem som löser alla problem som vi har. Kan vi göra det här tillsammans med det vi har och det vi har råd att ta oss an till en överenskommen handskakad ambitionsnivå så är jag väldigt nöjd. Men jag vill säga att det finns en långsiktig plan för det här. Vi kanske inte behöver alla senaste modellerna på allting direkt, men vi behöver i alla fall någon form av långsiktig tänk och lösning på detta. I det hänger självklart personal, inte bara materiel. Ja. Johan? Ja, det är det jag menar, att där hänger det liksom inte ihop. För att har man då sagt att vi ska ha den här solidaritetsdeklarationen, och det är ju både ge hjälp och kunna ta emot hjälp, då måste man ju så att säga täcka hela spektrat. Och det jag menar att då kommer man, om man inte anser sig ha råd med det, då kommer man ju till en valsituation. Ska vi satsa på att ha försörjning, och då kommer det bli större fartyg för att kunna uppträda där ute. Och då kanske man måste satsa mer på ubåtsjaktförmågan eftersom man inte vill ha de där minerna inne hos sig. Så det där hänger ihop till ett system av system. Säger man att nej, vi bryr oss inte om vår försörjning utan vi satsar mer på att finnas och uppträda i Östersjön, ja, då kanske marinen ska ha något annorlunda utformning i framtiden. Och sen så, jag bara säger en sak, det får svara på Peter också. Där har man ju exempelvis också flygplan som kustbevakningen har. Så mitt svar på den frågan är, det är ju lätt för mig att säga, men jag tycker man kunde då samla det här under en enhetlig ledning. Jag kan säga just nu då, ett viktigt system för marinen och för marinens framtid är självklart A26. Det är någonting som regeringen har beslutat också. Och kan man få det framåt så finns det en hel massa både teknikområden och kompetensområden som hänger ihop med det här systemet som bär marinen framåt. Ja. När du säger det så funderar jag också på det som Johan antydde lite grann i sin presentation, och det är all ny teknisk utveckling. Och jag noterade här några sådana rymdbaserade system. Neurovetenskap, vad det nu är, jag vet inte ens vad det betyder. Fjärrstridsmedel, cyber, nya sensorer, obemannade system, drönare, kryssningsrobotar med mera. Är det någonting som händer här som vi riskerar att liksom tappa? Är det ett paradigmskifte på väg på något sätt som kanske ska uppmärksammas i den framtida utvecklingen? Det vore intressant att höra både inspektören och Johan. Och även Magnus säger någonting om det här. Vem vill börja? Börja du då? Ja, alltså paradigmskifte närmar sig säkert gränsen, och det har med positioneringen att göra, bland annat då det här utbytet mellan sensorer, kopplingen till de här långräckviddsystemen. Det är klart man måste ta hänsyn till det. Och då är man tillbaka i samma läge som jag sa på flygvapenseminariet. Här har man ett offensivt stridsmedel som till sin natur är offensiv. Och sen har vi en defensiv strategi. Och då måste man skydda de här resurserna så att de inte blir bortblåsta direkt. Och det är ett dilemma.
kompletterar vad jag vet om neurovetenskap är obefintligt. Men jag vet så mycket att det handlar om hjärna och nervsystem i den mänskliga kroppen. Och i vårt fall då förmågan att påverka det med psykologisk krigföring till exempel. Cyberkrigföring och så vidare. Att vända folkets vilja innan man sätter in andra vapensystem och så vidare. Ja. Men hur ser... Ja, varsågod Magnus. Alltså jag tror att vi är på väg mot ett paradigmskifte. Jag tror att utveckla de tankarna skulle vara en sån partycrasher, så att jag tror inte det hör hemma riktigt på det här seminariet. Men jag tror definitivt det är frågor som vi måste fortsätta belysa. Därför att det kommer inte att fortsätta att hålla på så här. Någonting kvalitativt kommer att inträffa. Och jag tror att en del av de här förmågorna som är på väg in, de är en del av det paradigmskiftet. Men för svensk del, oavsett om vi befinner oss i ett nytt paradigm eller inte, så för en liten stat så är den viktigaste säkerhetspolitiska frågan vem samarbetar vi med och under vilka förutsättningar för att lösa våra problem. Därför vi kommer inte kunna göra det själva. För att bara kommentera. Jag sa att det här är vad som finns i världen, vad som utvecklas. Alltså det är on the edge of allting. Va? Det är vart går utvecklingen? Långräckviddiga system, autonoma system och så vidare. Ska man vara med i den klubben och äga de här själv för att utnyttja dem, så med den ekonomin som en liten stat som Sverige har i det här sammanhanget, så kommer det att kosta pengar. Och de pengarna är ändliga, och det innebär i praktiken i så fall att då får vi hugga av vissa av de här förmågorna som vi har idag. Och från min horisont så ser jag inte att jag kan avvara någon av de här förmågorna som jag har i marinen. Så att göra det på bekostnad av marinens utseende just nu, vi måste hänga med i utvecklingen. Vi kanske kan ta åt oss vissa delar av de här och ta hänsyn till dem. Men att utveckla avancerade vapensystem inom det här området, det är kanske någonting som kommer att kosta för mycket för oss. Ja, det får man väl då dra slutsatsen att om man ska inte behöva, eller så att säga, komma billigt undan, då finns det egentligen ingen annan lösning än ett närmare säkerhetspolitiskt och militärpolitiskt samarbete med stater i omvärlden. Magnus, är det så? Och hur nära är vi den gränsen, skulle du vilja säga? Ja, så militärt, operativt, interoperabelt, väldigt nära. Politiskt sett så är vi inte närmare ett NATO-medlemskap idag än vi var när muren föll. Så att det är där vi står. Johan, vad säger du? Det är en viljesak, tror jag. Men vi vill ju uppenbarligen inte, så att det är ganska jobbigt. Ja, det finns ju många fler. Jag välkomnar publiken. Ni får gärna vara med här. Det är ju egentligen inte bara Moderaterna som ska ställa frågor här, utan alla andra får gärna ta upp, kommentera och ställa frågor till panelen. Vi har ju studdat vid en hel del ganska svåra frågeställningar. Jag tycker jag har fått väldigt bra svar. Jag tycker också att vi... Jag ska se, jag har väl några... Lars, får jag haka på det som absolut. Magnus tog upp där? Det här viktiga att man följer upp det beslut man har tagit. Pratar vi om att man har planerat för att ha 7 stycken korvetter. Och sen är vi på väg, det kanske bara blir 4-5 och sen har vi 1-2 som man skruvar på och så vidare. Då har vi ju 3 fartyg till sjöss. Mm. Det handlar om. Men det sägs ju egentligen ingenting om beslutet om uthållighet, gör det Magnus? Jag sätter mig lite på scenen. Alltså jag får intrycket av att organisationen får den uthållighet som ligger i de verkansdelar man beslutar om, så att säga. Alltså, man för egentligen inte någon strategisk uthållighetsdiskussion. Och det är egentligen någonting som har saknats alltid. Det är också en del av det neutralitetspolitiska arvet. Man tänker sig att Sverige har de resurser som behövs för att klara biffen. Men, ja. Sen har ju försvarsmågan en förmåga ibland att tänka i materielsystem också. Om man nu ser att det här gynnar undervattenskrigföring och så säger man vi ska ha ubåt, men vi ska inte ha någon ubåtsjaktförmåga. Det går ju liksom inte riktigt ihop. Man har avvecklat då inomskärsförmågan. Man har inga bojbåtar, inga patrullbåtar. Man har helikopterförseningen. Den stod man ju bara såg komma. Och sen gjorde man ingenting åt det. Så att det hänger inte ihop, för man tänker liksom så här.
Mm. Alltså uthålligheten hänger ihop både med antal enheter, men också är det en personalfråga. Och där skulle det vara intressant att höra var i består egentligen problemet. Alltså när man ser på arméns problem så är det ju helt enkelt ett problem med rekrytering. Men när det gäller marinen, vad är det som är problematiken i den här redundansproblemet? Ja, vi har i dagsläget tagit tre väldigt bra rekrytering till våra system. Alltså rekryteringen går bra och det kan ändras. Det beror på arbetsmarknaden i övrigt. Vi har inte samma volym och samma utmaningar som man har på andra delar i försvarsmakten. Det är inte det som är problemet. Det är volymen människor som vi rent ekonomiskt har råd att ta in i organisationen. Möjligheterna till utbildningsplatser som är begränsade och ska sättas i paritet med allting annat. Vi försöker få råd med försvarsmakten. Det här går i en viss takt och ja, vi har inte den volymen som jag skulle önska mig i alla avseenden. Men då kan man väl som myndighet luta sig mot formuleringen att reformen kan bara genomföras i den takt som ekonomin så medger. Och hur, det kunde vara intressant att höra, hur uppfattar man som marininspektör en sådan formulering? Ger den carte blanche för att bara säga att vi kan inte göra det här för det finns inte pengar? Eller hur förhåller man sig till en sådan skrivning i ett regerings- eller ett så kallade inriktningsbeslut till försvarsmakten? Nu är det så att jag tar inte ordet direkt den vägen. Jag läser inte inriktningsbeslut, men jag sneglar ju på det också. Ja. Utan allting faller ner och sen avvägs det försvarsmakten av försvarsmakten själv. Nej. Och då får vi ett slutläge där vi får en tilldelning av personal, medel för att genomföra verksamhet och poster i en materiellplanering. Och den är avvägd i ett försvarsmaktsperspektiv. Mm. Enligt bästa förmåga. Mm. Och den matchen spelar inte jag, mer än att jag motiverar mina system, talar om när vi behöver påfyllnad av olika saker eller vidmakthållande pengar, utveckling och så vidare. Mm. Svar på din fråga. Nej, jag är inte särskilt bekymrad över det, för att jag är tvungen att använda precis det jag har. Sen kan jag vara bekymrad ur ett annat perspektiv, det vill säga långsiktigheten i det hela. Men det jag har, det måste jag ju försöka göra det bästa av. Och det går till en viss gräns, sen blir det jättesvårt. Mm. Men jag vill påstå att vi gräver där vi står, vi använder det vi har. Det gör vi det bästa av. Det är ingen som går omkring och hänger läpp för att vi har dåliga grejer. För att vi använder precis det vi har på det sättet vi finner bäst. Och gör det bästa av situationen. Men det går kanske inte hur länge som helst när de börjar rasa maskinerna vi använder. Peter Norbeck, varsågod. Jag tyckte marininspektören var lite för legär med det här problemet med importsjöfarten, att det gick att dirigera om till andra ställen. Sanningen är väl, ärligt talat, vi har kapacitet att hålla ett område fritt. Alltså. Det går inte att hålla två områden med de resurser vi har. Alltså. Då blir det precis så som Johan sa, antingen västkusten eller på Östersjön. Det är det. Och jag kan bara ta ett exempel, att är det någon, jag vet inte om det är någon från Göteborg här, men jag har hört sägas att där gjorde man ett spel i verkligheten faktiskt. Att man stängde Göteborgs hamn och dirigerade alla upp till Vallhamn. Det blev totalt kaos i hela södra Sverige när det gäller transporter av andra saker. Det är inte så att man på en dag säger att vi kör båtarna dit eller dit istället. Va? Det går inte till så. Och sanningen är att hyllorna är tomma efter tre dygn. Och då är även livsmedelshyllorna tomma efter tre dygn. Och det är ingenting som vi improviserar. Man kan göra det vid en urspårning i järnvägen eller något sådant. Men inte om hamnar blir blockerade. Ja, det var en kommentar. Någon som vill kommentera mot panelen, eller vi tar till oss den. Och går vidare med den sista frågan som vi hinner med där. Varsågod. Hörs det? Ja, det gör det. Jo, eftersom det här handlar då om effekt och uthållighet, Göran Larsbrink heter jag för den delen, så är det ju en sak som man kan slås av. Det är för att effekt dimensioneras ju av personal och materiel. Och är det en sak som jag vet efter att ha varit i sjöss många år, är att det inte är tekniken, materielen som är gränssättande. Det är personalen och arbetstiden. Försök inte förklara arbetstidsreglerna för en internationell partner, kan jag säga. Och då kan man ju undra då att varför är det så svårt att
få access till avdömningsbeslut vad gäller att dubbla besättningarna. Ta exempelvis en ubåt, mycket kvalificerad maskin som kostar många miljardbelopp. Det går att få ut 80 sjödygn med de arbetstidsregler som vi lever under och så vidare per år. Ubåten drivs av 20-25 mans besättning, alltså marginellt i det stora hela. Vilket skulle innebära att för 20-25 miljoner kronor per år så får man alltså dubblad effekt på ubåtssystemet. Och det verkar vara fullständigt omöjligt att få igenom det i avvägningarna i högkvarteret. Hur kan det vara så? Varsågod då. Hur kan det vara så? Ja, jag ska inte svara på den frågan för att jag sitter inte med det här på mitt skrivbord och avväger. Det gör man våningen ovanför mig. Men vi har ett sådant avvägningsförslag där vi just föreslår en personalförstärkning på vissa av våra fartygssystem. Vilket innebär en bättre uthållighet personellt. Men de vägs självklart då ihop med allting annat i Försvarsmakten. Och då är det inte alltid att det här kommer övers på listan. Och så är fallet i det här. Tack. Och därmed så är det dags att tacka marininspektören för att du ville komma hit och ta del av det här. Mycket intressant för min egen del vad du har berättat. Även en stort tack till Magnus och Johan för era bidrag och det arbete ni har lagt ner på att ta fram de här presentationerna. Det har förhoppningsvis kastat en hel del ljus över marinen och kanske också stärkt marinens strävan att få bättre förutsättningar och möjligheter i framtiden. Det är också en förhoppning. Och ni som har varit talare får också lov att välja en bok där borta i fönstret. Och därmed så är detta seminarium slut. Tack för att ni kom hit.